Hej! Nej, jag får inte. Viktor Fredbäck heter jag. Och idag ska fashion handla om min jättestora passion, nämligen jeans. Jeans are timeless, iconic. Yes. Yeah. Vi är ju lysande på att göra jeans. Det är ju liksom vår, det har blivit vår kultur och det som har byggt väldigt många modeföretag i Sverige. If you're American, you have to have a relationship with jeans, and I love jeans. Well, I wear jeans every day, so for me, jeans is kind of part of my uniform. Yeah. You have like your weekend jean, you have like your night jean, you have your work jean, like it's all a little bit different. Statusen är ju extremt låg, men alla älskar ju jeans. För 6-7 år sedan så var jag fortfarande inne på eBay. Men en dag så dök det upp någonting som var så, oj, det här är riktigt, riktigt gammalt. Och då i vanlig ordning så man skriver och så frågar man, men vad vet du om det här? För att kanske få en historia. Så fick jag svar att där, men jag gräver efter jeans i USA. Vill ni komma ner? Köp en flygbiljett, ni bor hos mig. Ni kan bo i vårt hus och nu vi har stått för mat och allting. Kom ner. Så vi hoppade på det där. Vi åkte rakt ut i Nevada, i Nevada-öknen. Och det fastnade jag för direkt. Så att jag måste ner igen. Så ett halvår senare så åkte jag ner igen. Och nu de senaste 6 åren så har jag varit nere en herrans massa gånger. Och egentligen bara grävt. Den här gången så har jag tagit med mig en god vän som är fotograf. Just för att vi jobbar med en jeansbok. Boken heter True Fit. Collected History of Denim. Vi täcker ju 100 år, 1870 till 1970. Och när man på den tiden tog kort, då klädde man upp sig. Då hade man inte sina arbetskläder på sig. Vilket gör att det finns inte så jättemycket även gamla kort, hur det såg ut. Lite grann. Så vi har ju plaggen. Så nu tänker vi att nu återskapar vi miljöerna och återskapar passformerna. Och så här satt det. I år så har jag samlat på jeans i 10 år. För mig är gamla jeans mellan 1870 och 1970. Sen efter början av 80-talet då övergår just vintage jeans som det kallas till att vara nya jeans då. Cowboy-temat som vi gjorde, det tycker jag i alla fall personligen. Jag vet, du kanske är inne på att du vill ha det lite dovare, men jag ser gärna att här kan det komma fram färg. För att de skjortor som plagg man hade till, de var ju väldigt målande i dubbel bemärkelse. Vi har plåtat under en längre tid och plåtat mycket av de här gamla plaggen på folk. För att återskapa miljöer och skriva lite kring det. Där gick vi spåna verkligen hårt, så jävlar kan vi göra något. Man får så här sms 3 på natten, vart kan man få tag på en död höna? Då ska vi prata på ett fält. Två fångar som sprang över ett fält. Här har vi dem. Då jobbade jag med kaffe på den tiden. Så hade jag mycket kontakt med massa restauranger. Jag tänkte att fan, det kan inte vara så svårt. Någon jävel måste jag ha en höna. Det var problemet att jag hörde mig till krögarna vid 11:30 på natten. Så de tror jag var dum i huvudet. Vi har ju fotat med en gammal rollikord också. Det är väl mest kul att ha
ha på film. Kanske lite som referens också för efterbehandling och så. Det som fascinerar mig förutom historien kring jeansen, när de skapades och varför de skapades, så tycker jag att det är ett stort, stort mervärde i det, särskilt när man går tillbaka så många år i tiden, är också vem som har burit plagget. För någonstans är ju jeans ett levande plagg. Here we are in Pasadena at the Rose Bowl in the middle of the night. It's the world's biggest flea market where you can make loads of good deals on really exciting vintage pieces. I've seen fights in here. Two Japanese guys were fighting over one t-shirt from the 1940s. They were having they were wrestling on the floor. So this is more the furniture side. Yeah. And the brickwork. It's different sections. So this is. And then there's the bridges going over onto the clothing side. Most of it's over there. Being up 4 o'clock in the morning to go buy old t-shirt for $10 is one of the most exciting things I know in the world, but if you try to explain that to my 65-year-old parents, they just don't get that. We try to stay focused, but it's really difficult. It's very difficult to stay focused. But there is that thing sometimes where you see somebody just in front of you grabbing something that you were just about to grab, and there's always that thing where you see something and you just think, I already own that thing. And you didn't quite get there in time, so somebody else picks it up and you're just waiting for them to put it, or hoping that they'll just put it back down again so you can snatch it out of my hand. Oh wow. These are around 100 years old pair of 501s. You don't find these things in this condition, in this color. It doesn't happen. It just doesn't happen. You got it? Good. Right. Just have a look at them. It's just not me. We're not on that kind of budget. We're not spending $25,000 on a pair of jeans these days. But but it's that is very special. Yeah, that's very special. This is slightly lighter, I think. I like that. One. It's really interesting. You've got more, it's more liquid character. Yeah. Well, no, I like yours. I like the indigo. I like that there's been a strong consistency to the product. I like the small changes, the appreciation level for the tiny little detail changes that happen. That's the beauty of it, I think. It's a very small move on. It's a well-executed garment. And if you think about how much that garment has influenced the world. Not many people in the world that don't have a pair of jeans. Vi är ju duktiga på jeans. Det är inget tjafs, det är bra grejer. Jag heter Kalle Malmgren. Jag är jeansdesigner på Cheap Monday. Cheap Monday är ett märke som grundades 2004 av ett gäng kompisar som hade först startat en butik och sen bestämde sig för att göra ett eget märke som de ville ha i sin butik. Sen så var intresset lite för stort, så sen kom man fram till att man ändå kanske skulle sälja det till andra butiker och runt om i Europa och i världen. Och sen så har det egentligen flyttat på sen dess.
Jag är Ann-Sofie Back, jag är creative director på Cheap Monday. Det började med stretchiga, smala jeans. För marknaden, jeansmarknaden då var väldigt fokuserad på väldigt dyra amerikanska märkesbyxor. Det var ju i och med Cheap Mondays stretch jeans som män började använda det också. Och nu är ju det är liksom vardagsstaple i garderoben. Väldigt många har ju sina favoritjeans liksom. Och det är ett plagg som man älskar väldigt mycket men som man kanske inte alltid lyfter. Så det är ju en liten byracka sådär. Men extremt, jag menar det är ju ett av världens mest sålda plagg. Jeans tycker jag är en sån produkt som under 100 år så har egentligen inte hänt så mycket. Och det är jättefascinerande med tanke på de här 100 åren så har ju plagget som sig har ju förändrats extremt mycket för användaren. Det började ju med att det var ett arbetarplagg som skulle hålla, det skulle slitas. Och idag så har ju i princip alla relationer till jeans, kungligheter och musiker och ja, alla. Här täcker vi 100 år på riktigt. Allt ser blått ut så man kan fråga sig, det är inte så skillnad. Och det var precis det jag var inne på, det har inte hänt så mycket på 100 år. Fram till 80-talet så var alla jeans mörkblå, de var råa. Det är ju väldigt modernt med att jobba med tvättade jeans, de är färdigslitna så att säga. Jag uppskattar ett plagg som är levande och någonting som man bär mer eller mindre varje dag. Det blir slitet. Och någonting som är slitet kan ju faktiskt i vissa betraktare ögon vara väldigt vackert. Och det blir något väldigt unikt för dig. Alla de här byxorna som ligger här och allt det här har ju sett ut så här från början. Precis allt. Och det är ju ganska häftigt för att inget av det här som jag har ser ut så här idag. Jag tror att med svenska företag och svenska jeans framförallt att vi håller det ganska skandinaviskt, det är ganska minimalistiskt. Det är inget tjafs. Det är rena linjer. Och så jobbar vi med de små detaljerna istället. Jag heter Oskar Sommarlund och är en av fyra grundare av varumärket Denim Demon. Har du någon kaffe eller? Det är två bröder, Anton och Patrik. Anton och jag har väl jobbat ihop större delen av våra yrkesverksamma liv. Patrik, storebror och sen är det våran då gemensamma pappa Kjell-Åke. Ett familjeföretag där alla i alla fall är verksamma och inblandade på ett eller annat sätt. Jag vet faktiskt inte helt ärligt exakt vad jag har här. Men... allting började egentligen med att vi gjorde 286 par. Det var exakt vad vi hade råd med när det startade. Så det här är nummer 109 av 286. Vi ville ju ha en historia kopplad till varumärket och någonting att berätta. Och det var också det egentligen som gjorde att det tog så lång tid för oss att komma igång. Vi höll ju på i flera år innan vi liksom, från idé till första produkten var ute egentligen. Vi har samiskt ursprung. Vår farmor var senast i raden som var renskötande same. Men det var väldigt luddigt för oss. Farmor hade gått bort redan innan vi föddes så att vi växte upp med pappas mormor och morfar som var då pensionerade renskötare. Och vi hade väl ingen riktig, alltså man hade inget grepp om vad det egentligen handlade om. Så att vi ville ju, när vi väl började fundera på den, alltså om man kunde blanda in ett samiskt ursprung i kläder, så var det ju samtidigt då en ganska spännande resa för oss för att vi faktiskt fick lära oss om vartifrån vi kommer. Här har vi ett par rave som är burna under 6 månader av en herre som heter Lars Thomas Mangi. Han är same som jobbar i skogen och är extremt duktig på att slita jeans.
Jag önskar att jag besatt 10% av hans jeans slitar skills så skulle jag vara glad. Så att de här har han slitit på 6 månader och jag har väl haft mina i 2. Och det är samma tyg och de ser likadan, eller såg likadan ut från början. Så att de är extremt fina. Och det här är ju då fortsättning på vårt Project Wearouts då, som att det fortgår hela tiden. För 4 år sedan så började vi ett projekt som heter Project Wearouts, där vi sökte efter samiska testpiloter eller testare till våra jeans som kunde hjälpa oss med framförallt 2 saker. Då. Testa kvaliteten och få fram inspiration till nya tvättar. Så då hade vi 7 personer som fick ett par helt oanvända otvättade jeans. Och det enda direktivet egentligen var att använda de här så mycket du bara kan. Och det enda som är förbjudet är att tvätta dem. Och av de här 7 då, jeansen från början, så gjorde vi exakta kopior på 3 som såldes i butik. Här är ett par från Per-Åke Nia. Han är också stor ambassadör för oss fortfarande. Han brukar komma ner, eller hans fru, en gång var 8:e månad ungefär. Så kommer han in med ett par riktigt snygga jeans och så får han ett par nya. Det började för 6 år sedan ungefär och kom till som en reaktion på att vi stod i en jeansbutik och sålde väldigt mycket jeans, jag och min lillebror Anton. Jeans var extremt populärt. Det såldes otroliga mängder med jeans, vilket gör att alla vill ju ha en del av den kakan. Då finns det möjlighet att tjäna pengar, så är det många som givetvis vill vara med där. Och det kändes som att hela jeans-grejen blev lite urvattnad. Alltså det var så många som kom med som bara gjorde det för, i princip för pengarnas skull. Vi hade jobbat väldigt länge med jeans och tyckte liksom hela historien bakom hur det startade som ett slitstarkt arbetsplagg och den vägen och historien som jeansen har tagit var extremt intressant och spännande och ville väl värna om det. Så där ville vi också, liksom, vi ville väl ha någonting eget. Vi ville inte bara vara ytterligare ett nytt varumärke, utan vi ville berätta en historia med våra plagg. Och då fick vi helt enkelt se till vartifrån vi kommer och vad vi har för något att berätta. Sydsamiska färgerna och då gjord i filt eller kläde som är väldigt flitigt använt i samiskt hantverk. Byter man ut gröna och adderar gul så blir det nordsamiska färgerna. Och lägger man bara till gul så blir det hela samiska flaggan. Anledningen till, grundanledningen till varför man gör någonting liksom, med yrkesstolthet eller kärlek och stolthet till det man gör. Och om man lägger det på en grundnivå som är där, så är det ju synonymt med samiskt hantverk till exempel. Då. Att man slöjdar en kniv eller man flätar ett tändtrådsarmband. Så är det, liksom, det är ingenting man blir rik på, utan det är någonting annat. Det finns en annan drivkraft. Så att det blev ju snarare raka motsatsen mot då, att alla skulle tjäna pengar på jeans. Så gjorde vi det i första hand liksom för någonting som vi verkligen ville göra. Någonting som vi genuint är intresserade av och är extremt stolt över att göra. We are in the Palais de Tokyo here for the Acne Autumn Winter 14 show. Jag tyckte det var fantastiskt. Det är jättekul. Första gången jag är på en Acne-visning. Så det känns som en stor ära att vara här. You never know what to expect at a fashion show, especially when you're in Paris, but at Acne there's always a twist, there's always a turn, and there's something unexpected that keeps the collection constantly on the edge. You know,
know, they definitely have a reputation for jeans, but you know, when I think of acne, I think about really kind of the high voltage runway shows that they put together and the really cool sportswear. They're really known for a lot of print and kind of the clashing of prints and the collaging of prints that they do that make a really bold statement. So I also think of them as a very important print house as well as being a denim house. They are very, very good on jeans too. But for me, it's a casual, too casual jeans, not a tattoo, not a tattoo. Ja, men jag älskar de här oversize-mössorna som liksom satte looken också. Det är så himla viktigt i en visning så här när man ska liksom sticka ut och vara bland så många andra på schemat. Så att det är mycket accessoarer som liksom gör hela looken. Och det satte ju någon slags oversize-känsla på allting. Att det var liksom väldigt mjukt och bekvämt och stort. I love it, I love it. Perhaps the hat, I don't gonna put the hat. Why not? Perhaps not. No. But I love all the shapes, the cuts, all these. I love the animal prints. I think the whole kind of animal thing is the really trousers. Cool. The trousers. Yeah, yeah, yeah. But very refreshing. Oh my God, where do I start? Apart from the fact that I love them more than anything, I think one of the most exciting and enjoyable luxury fashion brands that you're ever going to find ever. People want to have the Vuitton life. You know, they want to be that Chanel woman. And I think that's something which brands like Acne have also tapped into. And they're creating a scene and a vibe. And that's what gets a devoted following. Always excited to see a Diesel show. They're so exciting and so many great ideas presented. I think we're going to see some sexy, fashion-forward kind of stuff going on. Some distressed fabrics, some sparkle, hopefully, and some young, cool stuff. Well, what Andreas Melbastad's doing is really exciting. Like every season, he brings out a totally new take on Diesel's leather and denim staples, and it's always got a really like tough girl energy. It's very futuristic. Well, this collection was all about being very sharp and about empowering the girl and also being quite optimistic. So it sort of started from this sort of idea of retrofuturism and astronauts and space travel and sci-fi and how that's kind of influenced different periods and the design aesthetic. And I wanted to take that kind of identity and idea and bring it into today. I have to say that those skirts were my favorite, honey. I love those skirts with the mirrored embellishments. Those were hot. Those were hot. I think it was very classic Diesel, but it had a touch of disco, which I really liked. I loved the clean lines and the amazing leathers, but also with those touches of that that sheen and that disco. So I think it was a really fun show. Kontakt med jeansen för 10 år sedan på just historiskt sätt. Och då tänkte jag att det skulle vara kul att ha någonting. Så att jag letade runt lite där på eBay och så en dag så tänkte jag att nu ska jag ha någonting. Och det var en docka. Och den här dockan, det kommer faktiskt från Lee. Hon kallas Buddy Lee. Så jag tänkte att ja, men en docka ska jag ska inte bli någon samlare. Och sen blev det 2 dockor.
Och sen tror jag det var en tredje docka och sen var det kört och vart jag strax jag in i det där. I mitt samlande så var det ju de tre stora. Och då var det Levi's, Wrangler och Lee. Nu ska vi se. Just det, till och med flera bitar. Och då innebär det då att jag har kommit så långt bak nu så att de här företagen fanns knappt. Här är ett pussel i annan bemärkelse, men det är en halv jacka. Det här är slutet av 70-talet, 1870. Det här är mina absolut äldsta jeans jag äger, de är från 1874. Och de är också väldigt enkla i sin konstruktion. Väldigt tunt tyg, nästan som en skjorta. Och den här byxan är världens äldsta nummer två. I Nevada-öknen, det är tungt arbete, det är inte bara att gå ner och titta lite utan man lyfter verkligen stora stenar och man trycker sig ner i riktigt trånga gångar. Och det är mycket gå och mycket släpa på packning. Det är inte att man åker upp med bilen och så där och så hoppar man ner utan man åker så långt man kan och sen så är det väl en liten hiking på kanske 2 timmar innan man faktiskt kommer upp till schaktet. Och det är inte plant utan det går ju så här hela tiden. Så att man är ju, när man väl kommer till någon av gruvschakten så är man ju ganska redan fysiskt slut då. Och då vet man att nu är det verkligen börjar. Jävlar vad man åker! Normalt sett, de här gångerna när man åker ner, det är jättemånga gånger jag åkt ner och varit ner i Nevada-öknen i kanske 2 veckor och så åkt hem och vi har hittat någonting. Och det är det vanligaste. Och det är klart att det är jättemycket. Man är ganska trött. I få tillfällen så hittar vi fragment av saker. Och det är väl inte jättevanligt, men vi hittar små saker. Det kan vara en jätteliten bit av en skjortärm eller en krage eller vad det var. Då står det ett årtal här. Nej. 1891. Men just den här gången, när Fredrik kom med dessutom, så hittade vi faktiskt en gammal skjorta. Mm. Wow, shit! Ja, det är en jättelycka, framförallt för att man är så fysiskt trött. Man gräver och gräver och egentligen orkar man inte ta ett spadtag till. Men man vet inte att ta ett spadtag till, då kanske det ligger någonting från 1870 eller 80 där som vi aldrig någonsin har sett som är utfattat som helst. Så man vill ju gärna ta det här spadtaget till. Fundamentet i att samla är att det aldrig ska ta slut. Det ska aldrig gå att bli klar. Då är det för sig mitt att samla om man kan bli klar. Så det är ett evigt, jag brukar säga att jag ser min samling som ett pussel. Och varje gång jag hittar en ny grej så är det en ny pusselbit. Sen blir det bara större och större. Men jag vet inte vad motivet blir.